Take it away, guys. Ja, men vi har gjort så här. Vi har sprungit runt här ute på torget och letat rätt på massor av personer som har fått säga sina favoritlåtar. Okej. Okay. Så vi har gått runt med det här blocket och det var någon som nämnde jag vill ha en egen måne. Det var någon som nämnde sol, vind och vatten. Någon som sa Dance Monkey. Någon som tog Rockstar och Post Malone. Bad Guy. Det finns allt möjligt här. Okej, okay, ja. Så det här är folks favoritlåtar. Ja. Och jag tänkte Miriam att du ska få välja ut någon av de här favoritlåtarna. Okej. Okay. Så är du högerhänt eller är du vänsterhänt? Jag är högerhänt. Du är högerhänt. Du vill att du håller upp din jag bara, eller? Är jag det? Ja, det är. Högerhänt. Så gör så här. Håll upp din vänster hand. Okej. Okay. Vad jag vill att du gör är att du tar det här blocket i din hand. Håller full ögonkontakt med mig. Okej. Okay. Och sen så vill jag att du sätter den andra handen ovanpå så här. Och bara bläddrar igenom det här. Och du stannar när du än känner för. Är du med? Okej. Okay. Handen på. Bläddra. Stanna där du känner för. Okej. Okay. Och gör så här. Kolla på mig. Mm. Och stanna när du vill. Mm. Där. Jag har stannat. Perfekt. Lyft upp och så kollar du. Ja. Okej, okay, vad blev det från ett tag? Jag ska säga. Ja, du kan visa upp. Okej, okay, det blev I Love It med Icona Pop. Okej. Okay. Icona Pop, I Love It. Ja. Då ska vi byta, så får jag ta den där. Det är så här, Miriam. Så utav alla där så blev det I Love It av Icona Pop. Ja. Det intressanta med det här är att du hade kunnat vara precis vilken som helst. Ja, verkligen alltså. Nu är det så här. Emil fick lite lätta specifikationer på vad han skulle måla för typ av tavla. Och redan ett par timmar... Om I Love It är med där så kommer jag strypa dig alltså. Det här är så jävla störande. Det är det. Det kunde verkligen riktigt ha blivit vad fan som helst. Det hade ju det, eller hur? Ja. Det var ditt val. Ja. Mm. Så jag tänkte så här. Jag bara visar upp lite vad jag bad Emil att göra. Mm. Så att den första delen av tavlan, den... Den ser ut så här någonting. Jag känner igen den hakan. Det här ser ut att vara Miriam Bryant. Ja visst, det här är ett porträtt av Miriam Bryant, den övre halvan. Det är det, tavlan. Det är det verkligen. Står Miriam bakom. Så du vet, ja. Det där kan ju vara någon som du känner igen, eller hur? Ja, det är precis, så det där är första delen. Ja. Den andra delen av tavlan. Den som tog lite längre tid att uppfatta. Nej, jag blir irriterad alltså. Nu är det alltså en tavla på mig. Det är en målning på mig där jag håller en lapp där det står I Love It Icona Pop. Och det är så fruktansvärt irriterande. Ja, det är störigt. Jag förstår inte hur det här har gått till alltså. Det är helt jävla sjukt. En applåd alltså. Ja. Det där var otroligt alltså. Väldigt märkligt. Och jättestörande, för att jag fattar ingenting. Nej, det är därför man stör sig på magiker. Ja. Men vad händer med den här tavlan nu? Fantastiskt alltså. Nej, men alltså, den här tavlan, den lägger vi ut till auktion nu. Ja. Så den kommer läggas ut nu när vi kommer ut ur buren. Och den som då köper tavlan, den får en, utöver tavlan då, en middag med oss som har varit involverade och gjort det här. Så att, kan ni fortsätta trolla lite då kanske? Nej, ja. Ja, det är till störigt, jag håller med. Ja, det är irriterande. Ni är störiga. Ni är störiga och jätteduktiga.